befinner mig här på Lantmännens Cereal i Laholm där det bakas stora mängder pannkakor varje år, uppemot 7000 ton. Och med mig har jag Thomas Alv som är teknisk chef på anläggningen. Kan du berätta lite om just den här anläggningen? Detta är en anläggning där vi har specialiserat oss på pannkaksproduktion. Djupfrysta pannkakor har producerats på denna anläggning sedan mitten av 60-talet. Men sedan i somras har vi även ett sortiment för kylda pannkakor riktat mot detaljhandeln. Och för något år sedan, om jag förstått det rätt, så gjordes det ett uppköp av en annan pannkakstillverkare och nu har hela produktionen samlats här, stämmer det? Ja, det stämmer. Där fanns sådana synergier, upptäckte vi, så att vi har samlat allting under samma tak. Och då stod ni inför vissa utmaningar när det gäller att få in alltihop här? Absolut. Mycket av villkoren är ju givna i ett sånt här projekt. Vår fabrik såg ut som den ser ut. Vi ämnade inte bygga några nya lokaler, utan vi höll oss inom de befintliga lokalen. Vi gjorde bara lite småjusteringar byggnadsmässigt på insidan då, så att säga. Vi rev någon väg, flyttade en annan väg. Layouten i den fabriken vi flyttade såg ut på sitt speciella sätt. Och vi har flyttat maskinuppställningen exakt som den såg ut på det stället hit ner. Och det är det jag menar med att villkoren var givna. Okej, okay. Och mycket kommer att handla om då hur man ska transportera pannkakorna från ugn till frysning och in i packning, om jag förstår det rätt. Och mycket handlar därmed alltså om transportbanor. Absolut. Det är ju oerhört viktigt, eftersom vi är ganska automatiserade i förpackningssteget och kör med robotar. Så måste vi ha det väldigt noga med orienteringen på produkten. Så att jag kan säga att på det sättet som produkten går in i våra frysar, på det sättet ska den ligga orienterad när den kommer till roboten, för att garantera ett gott plockresultat. Är det här svåra produkter att hantera? Det är det, så tillvida just av den orsaken att, som jag nämner, orienteringen. Men det är även vissa nivåskillnader från frysutmatningar och ner till plockrobotarnas höjd, som gör att produkten måste ligga still. Den får inte förflyttas vare sig i sidled eller längsled under den här transportvägen. Och här fick ni alltså hjälp då utav Flexlink, om jag har förstått det rätt. Var det ett företag som ni har haft kontakt med tidigare? Vi har samarbetat med Flexlink sedan 2008. Främst då på kartonghanteringsbanorna, men vi gick vidare här nu då och även gjorde det på produktbanorna, om jag får kalla dem så. Och mycket av orsaken till det är ju dels att vi kan använda samma styrsystem, kunde bara utöka befintligt styrsystem lite, så vi styr allting från samma pulpet. Och det har resulterat i att ni så småningom har investerat i Flexlinks nya VLX-banor. Innan ni kom fram till det, hur var samarbetet med Flexlink i just det här projektet? Vi bollade ju idéer. Vi tittade på kritiska faktorer. Just att produkten klarar de här övergångarna mellan olika banor. Och det är oerhört viktigt för oss att den inte förskjuts åt något håll då, som jag tidigare nämnde. Så att det där var ett utvecklingsarbete. Vi testade och vi hade banor här på plats och testade så att alla våra produkter klarar de här övergångarna. Och det gjorde vi då innan vi bestämde oss för att gå vidare. Och det här projektarbetet, det skedde både uppe i Göteborg och här då, förmodligen, och även kanske via Skype på telefon, eller hur går det till? Ja, alltså vi övertygade oss först då, innan vi skrev ordern uppe i Göteborg, men även då som jag nämnde att vi hade banor stående här för test. När vi var övertygade om att vi var nöjda med de här kritiska parametrarna i projektet eller på banorna, så gick vi vidare. När vi väl var inne i projektet så är det ju när vi är så låsta vid lokalens utformning och även maskinlayouten då, så är det ju, ja, det är väldigt mycket detaljfrågor som måste lösas, och det löste vi då att vi hade veckomöten. Vi satt ner en gång i veckan, studerade ritningar, tog mått, bollade mått och saker som kunde eventuellt störa bansystemets utformning, och löste de detaljerna, så vi var väl förberedda när installationen började. Så att
vi inte råkade ut för några obehagliga överraskningar. Och det ligger ju nästan i Flexlinks namn att det är flexibla system, och det har väl krävts för att få allt på plats att det ska vara flexibilitet. Ja, det är ju alltså som sagt igen då, att det är ju villkor som är givna. Produkt ska komma in i robotarna på ett speciellt sätt, och det stämde kanske inte riktigt med våran maskinuppställning innan frysen. Därför var det väldigt, vi har ju en lösning som verkligen är en speciallösning. Och VLX är ju Flexlinks mycket hygieniska transportsystem. Hur viktiga har hygienfrågorna varit i den här diskussionen? De är oerhört viktiga. De är ju funktionerna, men det är det viktigaste. Vi måste ha banor som går att göra rena på ett bra och effektivt sätt. Där utformningen på till exempel stativet, att man inte har några smutsfickor och skräp. Samlade. Nu vet jag att när vi står här idag så har ni ju bara haft den här installationen på plats i drygt en månad. Ja. Men kan du redan nu dra några erfarenheter när det gäller hur det fungerar och hur enkelt det är att göra rent och den typen av frågor? Det är ju de där frågorna som vi kommer tillbaka till och kommer att utveckla. Vi utvecklar ju våra metoder även vad gäller rengöring hela tiden. Så det var kanske lite tidigt att dra några slutsatser, men vi klarar vår rengöringstid och vi får ett bra rengöringsresultat. Det får vi. Vi testar ju alltid vår rengöring med snabbtester, och är det inte tillräckligt rent så gör vi om. Och det har vi inte råkat ut för. När ni väl hade bestämt er för den här investeringen och grejerna skulle på plats, hur lång tid tog det och var det en någorlunda smidig installation? Detta var en besvärlig installation. Så tillvida att det var väldigt mycket. Detta är ju en del i ett stort projekt, och det var många entreprenörer och leverantörer som slog som ett begränsat utrymme under samma tid här. Men vi hade väldigt bra tidplaner som vi hade gjort och fått exakta och bra tidplaner från, jag påstår, samtliga av våra leverantörer i det här projektet. Och man lyckades samsas bra om utrymmet, man tog hänsyn till varandra så att vi klarade tidsplanen på ett utmärkt sätt. Flexlink säger ju själva i sin marknadsföring att VLX-systemet bland annat präglas av ergonomi och skydd för personalen och så vidare. Har du hunnit få några reaktioner från personalen att jobba med de här transportbanorna? Alltså säkerheten är ju viktig, och det kan vara en liten konflikt. Man har varit väldigt ambitiös i personsäkerheten. Därför finns det ett par detaljer som kommer att justeras så att vi även klarar hygienkraven på just de detaljerna. Men där har vi en öppen och bra dialog. Ja, det handlar ju, allt som oftast är det ju en skräddarsydd lösning till de olika företagen självfallet. Men jag utgår från att Flexlink också lär sig eller får lite feedback ifrån er som de kan ha nytta av i framtiden. Annars, hur ser det ut, hur ser det på framtiden nu? Det här har gett mersmak med den installationen och i framtida investeringar. Det ser fram emot ett fortsatt gott samarbete med Flexlink. Detta har ju varit ett oerhört stimulerande och intressant projekt, och vi står ju väl rustade inför framtiden som jag upplever det. Man har ju satsat på den här anläggningen från Lantmännens sida, och vi har fått lov att göra det här fantastiskt intressanta och fina projektet. Och Flexlink är ju en samarbetspartner som vi naturligtvis kommer att leva med i framtiden. Vi har ju gjort vårt vägval. Och avslutningsvis den kanske mest intressanta frågan. Hur äter man bäst en pannkaka? Personligen så föredrar jag faktiskt en pannkaka lätt sockrad. Det är min personliga favorit. Ingen sylt och grädde? Nej, absolut inte ska jag väl inte säga. Men jag gillar det också. Men den ska vara lätt sockrad. Det är nummer ett för mig. Och sista frågan måste ju absolut bli då. Hur ofta äter du pannkakor? Jag äter pannkakor åtminstone varje fredag. Där ser man. Tack så mycket, Thomas. Tack.